Ja, allihopa, då sitter vi i bilen. För nu är det dags för... 1, 2, 3... Älvdalen! Då kommer vi till Falun! Falun är så bra! Falun har en häst. Och den luktar bajs. Ja, jag tänkte på Dala hästen. Du är så jävla... Som den inte bajsar. Ja, men du är så jävla fånig! Men vad gör den då? Jag precis började den här semestern och du bara direkt och snacka bajs! Låt. Kan man åtminstone börja med kiss? Låt. Eller spott eller något? En kissar. En lukta kiss. Nu snackar vi, det där är humor, det gillar jag, det är bra. Sorken! Ja? Nu är vi i lugnet. I Falun. Vänta, lugnet. Wow! Vi har slutat femman! Lugnet. Inte längre. Eller? Organisationen säger att vi skulle kasta sten. Martin? Vad är det, Tobbe? Hej Tobbe! Hej lilla flutten! Hej! Vad gör du? Jag sitter i bilen och dricker lite kaffe. jag sitter och åker bil jag med här bredvid min kompis. Min. Oj. Här, Sorken, ska du svänga vänster! Thank you.
Sista fisketur. I natt var det 5 minus och vi frös ihjäl! Nästan. Vi hade lyckats tömma en halv burk cayennepeppar i maten så vi överlevde. Jag tror att det var tur. Så, tack för i år. Klipp. We'll be right back.